Jag heter Isak Thalin och jag är före detta fotbollsspelare och fotbollstränare. Och nu har jag fått äran att besöka alla våra klubbar i Obos Damansvenskan 2021. Idag är jag på väg till en av de stora klubbarna i svensk fotboll. Klubben bildades redan 1891 och många av er anar nog redan nu var vi är på väg. Damsektionen bildades 1970 och den egna staden innehåller Friends Arena, Haga slott och såklart hemmaborgen Skytteholms IP. Och som ni förstår så är det hos en av två nykomlingar i år, nämligen AIK, vi är idag. På Skytteholms IP står jag här med Adelisa Grabus. Det är nog första gången i mitt liv tror jag som jag har AIK-kläder på mig. Snygga måste jag säga. Kanske inte liksom själva märket, men väldigt snygga grejer. Vi ska köra en utmaning här och det som gäller det är att vi ska från straffområdeslinjen komma så nära mittlinjen som möjligt med bollen. Går den över, då är man ute. Klassisk boll är det väl, typ. Tre bollar var och så lägger vi ihop avståndet och så får vi se om Adelisa kan slå mig då. Okej, eftersom jag är äldst så då börjar jag. Helt enkelt. Lycka till. Tack, du med. Oh, den orkar ju knappt in i cirkeln. Ja, det är aj, dåligt. Aj. Oh. Den där är för lång. Nej, det tror jag inte. Den är för sned. Hur kan den gå dit? Fast den där är ju bra alltså. Ja, den är bra. Kolla. Ja. Då får du börja. Den är riktigt dålig. Den var så det kan bli minuspoäng för mig alltså. Nej. Okej. Okay. Fast den är före din va? Min andra är före va? Jo, för samtidigt är min den där bra. Så det står 1-1 egentligen? Nej. Okej. Okay. Nu får vi dra till den lite alltså. Det känns som att den stannade mycket mer från... Ja, jag sa det precis. Nej, inte krocka. Vi tar två till. Det här var för dåligt. Kör du då. Ja. Den här kan bli perfekt. Den där alltså. Kan ju bli bra, ja. Den kan bli riktigt bra. Stanna. Kom då! Är den på mitt linjen? Det känns som att det är så mycket i vägen här nu också. Ja. För lång. Nej, jag fuxar. Fy fan vad dåligt! Ja, den är också riktigt dålig alltså. Den är jättelös ju. Ja. Ja, då får vi nästan gå och summera. Eller är den verkligen där? Nej, den där är jättebra alltså. Men alltså, vad är det för succé man gör? Ja, vi har ju minnen i alla fall. Någonstans känns det som att vi kanske inte ens behöver gå fram och titta på det här bedrövliga resultatet för programledarens sida. Fyra bollar är närmare från Adelisa än från Dahlin. Så att, ja, grattis. Tack så mycket. Enkel vinst. Förra årets elitetta var en formidabel uppvisning från AIKs sida. Och redan med fyra omgångar kvar säkrades avancemanget. För Adelisa Grabus del blev det hela 25 mål på 26 matcher och en starkt bidragen orsak till steget upp i Obos Damallsvenskan. Nya i Damallsvenskan där du starkt bidrog förra året med 25 mål på 26 matcher. Vad hände? Får man fråga så eller?
Nej, men vi hade ett jäkligt bra offensivt spel och vi tajmade varandra, läste varandra väldigt bra och det var väl några enkla mål från mig, bara stå i boxen och rulla in dem. Så det var... Gjorde du något mål utanför boxen? Nej, det tror jag inte faktiskt. Sjukt nog. Det säger ju ändå något alltså. Ja, det är väl min styrka. På backen i boxen. Exakt. Då är jag där. Testat damallsvenskan förut. Vad känner du att du är liksom ännu mer färdig för att kunna göra ett ännu större avtryck? Jag känner mig redo för damallsvenskan. Jag har väl varit väldigt ung de tidigare åren skulle jag säga. Och nu känns det ändå som att man har haft lite mer erfarenhet och vet vad det innebär. Ändå stora förändringar får man ändå säga AIK med ett lag som, vad förlorade ni? Två matcher. Fullständigt slaktade Elitettan, men det är ett lite halvnytt AIK vi får se i år. Ja, vi har ju nytt spelsystem, nya tränare, nya spelare. Så det kommer absolut bli annorlunda. Jag tror inte det blir samma AIK som förra året kanske, men förhoppningsvis blir det något ännu bättre. Du följer ju damfotbollen också, att det har varit svårt för nykomlingar att liksom etablera sig. Vad talar för att AIK gör det? Nu, vi har pratat väldigt mycket om att vi kommer få kriga varje match, inte ta någonting för givet och sen har vi en fördel med att det bara är ett lag som åker ut i år. Mm. Så det är absolut en motivationsbit att vi ska inte vara det laget som åker ut. Dina egna målsättningar? Men det är att vara en av de bärande spelarna i laget och visa att man är en bra spelare och förhoppningsvis kanske ta nästa steg efter det. Din forwardskompis Rosa, vad har du att säga om henne? Supertalang? Ja, verkligen. Hon kommer bli något stort om hon verkligen kämpar och vill för det. Så kommer hon gå långt. Och hur funkar det mellan er? Det funkar bra. Vi blir bättre och bättre för varje träning. Så snart sitter det väl säkert, 100%. Kul! Grattis återigen då, även fast det smärtar mig att säga det. Och tack. Stort tack för att vi fick snor in tid lite grann. Ja, tack så mycket själva. Och kör hårt i år. Yes, tack. Ansedd som en av hela Sveriges absolut största talanger förlängde 17-åriga Rosa Kafaji sitt avtal med AIK under vintern. Och efter att ha tagit Elitettan med storm förra året är nu frågan om hon kan göra det med samma självklarhet i OBOS damallsvenskan. En av få i AIK som de på här sidan har haft väldigt mycket från blå linjen och sådär. Hur känns det att liksom kanske vara den första tjejen som kommer från den delen av Stockholm? Det känns bra. Det känns bra att kunna påverka, vara med och påverka liksom, utvecklingen och så. Jag måste säga att första gången jag såg det var i en F19-match och det kändes som nästan fusk. Jag tror att du gjorde 4 eller 5 mål och oj, den där vilken match var det? Jag tror att det var på Kanalplan för 2,5 år sedan kanske. Och sen så har det ju bara gått åt det hållet man tänkte. Hur upplevde du förra säsongen med AIK? Väldigt kul och bra skulle jag säga. Ja. Stor skillnad från nu. Ja. Vad årets säsong? Årets säsong har börjat lite tufft har det börjat faktiskt. Men jag förväntar mig att det skulle vara tuffare än för året. Din egen roll sådär på plan? Försöka få bollen på fötterna, vara delaktig i vad heter det, attack och så, offensiv och sen i defensiv också. Om du får placera dig själv var du vill på plan, var placerar du själv då? I mitten, mellan, typ som 10. För då kan jag få bollen på fötterna, gå upp men också få bollen. En eller två forwards framför? Spelar en två. En två kanske. En eller två? Spelar ja. Men som 10. Hur mycket tror du att du kommer få jobba försvarsmässigt nu i Allsvenskan? Oh my god, alltså jag tror det kommer jättemycket tror jag verkligen. Men det kanske är bra ändå. För någonstans känns det ju som att om man för det utgår ifrån att du vill att drömmer om att spela ute i Europa, då känns det som att man behöver göra det också. Ja. Vilket, om du får drömma fritt, vilken liga ser du dig själv i? Jag skulle vilja spela PSG. Så franska. Med Nadia Nadim. Ja. Spela bredvid henne. Ja. Eller konkurrera mot henne. Ja, exakt. Plocka bort henne. Hon börjar bli för gammal nu också. Ja. Men hon är en förebild. Ja, eller jag tycker hon är duktig. Mm. Någon annan som sticker ut? Jag brukar inte kolla så mycket fotboll när jag ska vara det. Inte alls? Nej, faktiskt inte. Bara kollar på dig egna matcher? Ja, knappt det alltså. Vad gör du i övrigt då, när du inte kollar fotboll?
vad jag gör. Jag brukar, jag har skola ju, så jag brukar plugga, hänga hemma, spela fotboll. Softa. Ja. Hur var det att få följa med A-landslaget? Det var jättelärigt faktiskt. Det var kul. Fick se hur det var, liksom, högsta tempot. Och... Var det överraskande? Överraskande var det inte, men jag var typ inte redo på att det skulle vara så högt. Högt tempo? Ja, så högt tempo. Vilka var bäst? Vilka som var bäst? Ja. Ska jag säga som var bäst? Du får säga det. Alltså, de största spelarna var nog bäst. De man tänker? Ja, exakt. De som man inte. Men var det, blev du förvånad när kallelsen kom? Jag blev lite förvånad. Alltså lite, för jag tänkte... Jag trodde de skulle i så fall kalla mig till U23 ifall det var så, för jag hade redan varit med en gång. Mm. Så när det var A-landslaget, då blev jag lite... Oj, vad hände här? Blev du fel? Alltså, men typ, jag bara... Men Peter och Magnus var snälla i alla fall. Ja, det var de. Det hade ju varit kul om ni hade fått spela du och han eller någonting. Alltså. Faktiskt. Haft en A-landskamp. Men det kanske kommer. Exakt. Men det blir, du kommer välja Sverige som landslag. Ja. Det är ingen snack. Nej, jag vet inte om Irak har ett landslag. Ja, det känns ju som... Kanske inte, nej. Nej. Lite bättre förutsättningar. Jag bor ändå i Sverige. Ja. Så. Vad säger du då? Vad är ett realistiskt mål för AIK i år? Alltså, de har ju en femårsplan. Mm. AIK har en femårsplan. Men jag ser att vi stannar i Allsvenskan. Och sen typ nästa år kanske etablerar vi oss och så. Och för din egen del? Du har avtal 2023 ut. Ja, precis. Mm. Så 3 år. Jag skulle vilja göra... Alltså, jag siktar på att göra 10 mål. Det är väldigt högt för första gången, men jag tror ändå att jag kan göra det. Spännande. Mm. Det känns som att det är bra med målsättningen. Mm, man måste ha det. Verkligen. Ny tränar du och manager och sådär. Vad säger du om dem? Jag säger att det är en bra, bra duo. Jag tycker att de kompletterar varandra bra. Och de är kreativa, så det är bra. Du förstår finlandssvenskan? Ja, relativt bra. Relativt bra. Ja. För det är nämligen så att nu ska vi ta sikte på AIKs nya toppduo. Har vi lämnat Skytteholm och befinner oss i Arenastaden där AIK fotboll har sitt kansli. Och nu ska vi upp och träffa den ledande duon Ann Mäkinen som är manager och Majo Rutsalainen som är huvudtränare och se hur de ser på årets säsong. Så att häng med! Du är ny här för säsongen. Hur hamnade du i AIK? Ja, jag kände att vi har jobbat tillsammans tidigare med finska landslag och ja, vi hade en bra samtal med Anne tidigare och sen när hon pratade om AIK och alla värdegrund och allt som var AIK efter och den här långsiktig vision, sen jag var bara jag tycker det är helt fantastiskt, så det var ganska lätt att tacka jag. Ja, det förstår jag. Du kom redan inför förra säsongen, skrev ett längre avtal och skulle ta AIK framåt, eller hur? Och började med att slakta elitettan. Rätt bra start. Ja, exakt. Vi fick en bra start. Jag kom in i november 2019 som sportchef. Och då spelade vi elitettan förra året och som bekant så gick det väldigt bra under Caroline Sjöblom och Robert Svansson som gjorde ett fantastiskt jobb med laget då. Ja, nu är vi här. Bygger om lite grann med Majo in, men även lite förändringar i truppen. Hur har det sett ut hittills? Ja, jag tycker det har gått bra. Mm. Det är en... Vad ska du säga? Ska jag säga? Alltså, ja, jag försöker liksom måla en bild någonstans ändå. Att man kommer från elitettan, vi har väldigt många egenfostrade spelare. 50% av truppen är fostrade i AIK. Så det är en ung trupp som vi har sen försökt att komplettera med spelare utifrån. Mm. Att hitta de karaktärerna som vi vill in med de kvaliteterna som vi behöver på planen. Så det har varit
ja, det är en process såklart att bygga en trupp som håller i damallsvenskan. Men känslan är bra, men just steget från elitettan till damallsvenskan, den är rätt så stor. Så det är, man ska ha tålamod, man ska också veta vart man är på väg och kunna ta rätta steg i rätt ordning, så inte bli frustrerad att inte allting funkar direkt. Så ett väldigt ödmjukt framåt. För 15 år sedan när Finland var med i EM, då blev du utsedd till turneringens bästa spelare. Du har en enorm meritlista. Vad skulle du säga har hänt med damfotbollen sedan dess? Tempot är ju mycket högre nu på tiden. Det är mer, ska man säga, exponeringen är mycket, mycket större. Spelet utvecklas, alla ligorna utvecklas enormt just nu, och jag tror att med EM 2022 så kommer det explodera ännu mer. Så vi ser en utvecklingskurva som är väldigt brant just nu. Hur ska Sverige klamra sig fast vid att vara en toppliga då, så att man inte hamnar på herrsidan och hamnar i som plats 24 i Europa, utan nu har man 3 platser i Champions League. Hur ska man behålla det på sikt, tycker du? Jag tycker, som vi pratar om, långsiktig planering eller hållbar tänk med sina fostra egna spelare, satsa mycket pengar eller resurser på akademin. Få bättre resurser och kunna sälja spelare. Vi måste väl kunna börja sälja spelare för bra pengar. Såklart. För det är klart att vi kommer aldrig kunna konkurrera. Nej, vi kommer inte kunna konkurrera med Manchester City, oavsett om man heter Rosengård eller AIK eller Häcken, men vi ska ändå kunna ta betalt för våra spelare. Absolut. Det måste, för så vi bra absolut spelare har göra. Vi ju liksom. Ja, så är det. Vi kan inte köpa spelare från England hit. Nu, nej, exakt. Till exempel. Eller de bästa i USA heller. Så att, och en sån som jag tror att ni kan sälja då, Rosa Kafaji. Var ser du henne ta vägen i år? Ja, det är en bra fråga. Rosa är en väldigt intressant spelare. Bra karaktär också, som människa, jobbar väldigt hårt. Hon är en konstnärlig spelare. Är det frustrerande som tränare eller? Nej, men det är också det är samma för Rosa som för de många andra i laget, att ta det där steget från elitettan eller från ungdomsfotbollen till seniornivå. Och det är ett stort steg att ta. Och då pratar vi om just att spelet går snabbare. Du måste kunna utvärdera situationer. Spela med ett eller två tillslag. Så det är lite där emellanan, men vi ser en enorm potential i Rosa såklart. Men jag vill säga om Rosa också att jag kände att någonting hände idag med henne. Att hon tog steg från ungdomsfotboll till damfotboll när hon bara hade 2 touch max in i träning. Och nu hon började att det såg helt annorlunda ut för henne, så ja. Men vi vet också att målen görs på ett annat sätt i damallsvenskan än i elitettan. Det är mycket mer från omställningar och du får inte så många chanser. Nej, i alla fall kanske som en nykomling. Så det kan jag skriva under på. Ja. Så är det. Vi ska börja runda av, men är det kul eller är det trist att alla 3 Stockholmslag är uppe i damallsvenskan? Det är såklart jättekul. Ja, verkligen. Ändå drömsigt som ni hade varit själva. Jag tycker det är härligt med derbyn. Ja. Jag tycker det höjer nivån, det höjer intresset. Och det är precis vad vi vill ha. Tack för att vi fick låna er tid. Tack. Tack. Och lycka till i år. Tusen tack. Okej, en dag hos en av de 2 allsvenska nykomlingarna är till ända. Och jag måste säga att jag tror att AIK verkligen har något sunt på gång under Amäkenens trygga ledning. Dessutom en av seriens kanske absolut mest intressanta spelare i Rosa Kafaji och skyttedrottningen från elitettan förra året, Adelisa Grabus. De 3 komponenterna tror jag gör att AIK absolut har jättebra chanser att uppnå sitt mål att verkligen etablera sig i OBOS damallsvenskan. I nästa avsnitt av Road to OBOS damallsvenskan. Är det någon här inne? Nej. Nej. Ska vi säga damallsvenskans mest meriterade tränare? Ja, det tror jag nog. Din pappa alltid lagade samma matchmat till dig i hela ditt liv. Du kan ju börja plocka ur det här, så vi ställer upp ett här. Hurra! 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 Det där är rutin för den där hurningen. Ja.